det är fel att det är Annie som vi kör igen. Nej. Det blir helt lätt. Finns det vatten här? Va? Nej, vi fattar ju. Va? Hur fan kan jag rum med glass då? Man får fem tunnel med glass. Va? Nej, men vi har ingen vatten. Nej, men tyvärr. Fan! Videoklippet. Länge på. Alltså, på riktigt. Kolla, videoklippet har stannat. Ja, jag kör ändå. Ser vi om det filmas. Jag kan max, hey, hey. Jag kan max filma i 5 minuter. Så filmas på. Hej! Urmål med Bale. Bollen, kan man säga. Urmål med Bale. Urmål med Neymar. Rier. Alltså, Neymar junior. Han börjar på i och så det var ju ett helt normalt namn för en person som din fitta. Hoppas ingen tjej som kollar på den här videon. What the fuck you say nigga? Alla tjejer som kollar på den här, ni är skitfula! Det var inte jag som sa det. Jag menar inte, ni är skitsnygga då. Bara, åh. Till och med Gunnarsson. Gunnarsson. Vad heter hon? Julia Grundkärlen. Julia Grundkärlen, nu kollar på det här, du har ögonen på. Julia Gubbkärlen. Jag ska ju bara Julia, jag ska ju bara. Vi har glas, inte nu. Jag har en sked, du har ingen sked. Jag har en toalett som är i Njastas. Jag ska göra mål med en sked i handen. Kolla. Jag ska skjuta. Gör mål med en hand. Okej. Okay. Vadå? Det är så bra. No! Efter den här matchen lämnar jag inte med din tröja, vi kör emot varandra. Ja. Eller, ska vi köra ihop eller emot varandra? Fan. Okej, okay, vi kör en gång. Vi kör det här. Först emot varandra. Och sen med varandra. Är vi ihop? Om vi är ihop eller? jag har redan en FE. Det har jag. I riktiga livet. Ja då. Det går inte på den här skolan. Gud, det gör de. På riktiga livet. Ja! Ja, du bara, jag raderar henne. Det är ju MSB, du fucking snackar om. Ja. Jag har henne riktiga livet. Jag får hon bara, Göteborg! Göteborg! Man bara, vart bor hon? Jo, hon bor i Turkiet. Hon har 50 rövhål. Och en kuk. Det är tjejform. Två fickor. Och en kuk. Jag måste bara kolla på videon. Förlåt att vi svär. Förlåt. Vad kommer den tjejen tycka? Det kommer en tjej och bara, åh, det här finns spännande. Va? Bale. Ballen! Ballen, jag inte mål! Åh, men nej, Marie är mål! Ja! Yes! Yes! Sist! Superman! Vad bra! Fan, då ljuter. Fan, jag har glömt att göra bra ljus! Kolla, nu är det mycket bättre ljus på min. Kolla på klippet. Bra, William. Jättemycket bättre. Tja! Men kolla!
vänta, hur mycket passar det? Jag spydde absolut inte! Han har en bit på och jag bara har 50 kvar. Jag bara. Du lyckas! Lyckas! Min hals. Vet du för att du hostar som en fett fågel. Ni feta fåglar. Fett fågel. Nej, jag ska ta den här kanalen till fett fågel och ni är mina fett fåglar polare. Hallå mina fett fåglar och välkomna till fett fåglar. Ja, ni vet det här på min kanal. Hallå, team fett fågel. Hallå. Glöm inte hashtagga team fet fågel i kommentarerna, det var skitkul. En viktig sak, annars får ni ingen Hitler. Nej, det får ni ingen glas. Om ni inte kommenterar får ni fan Hitler-mustasch. Och ni får, och så tar ni droger varenda jävla då. Ni tar droger. Ni bara, I don't think I'm drunk. Förlåt att vi svär, men vi skämtar bara allihopa. I don't think I'm drunk. If Tio seen that, he will suck on everything. What you do? A lot, but... It's not a hairplay. Lika och prenumerera. Och glöm inte att skriva vilken sport ni tror jag går på. Ingen. Shut the fuck up, nigga. Jag går på supersport. Han går på fotboll. Fjolboll. Fetboll. Fettfågel. Han sparkar på fettfågel. Prank. Det är en prank. This is my bro. Jag får det hans kompis. Nej. Jag tror vi får avsluta videon här, eller? Hejdå! Glöm inte att prenumerera och hashtagga team fett fågel och likea videon och klicka på den där klockan som är uppe och ner. Ja, jag ses i nästa video. Hejdå!